Kära Lidingövänner, mina damer och herrar. Hjärtligt välkomna till Lidingöbron. Till en ovanlig flaggdag. En för Lidingöborna helt unik framförande. Bra! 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 Och därmed förklarar jag vår nya Lidingöbro åter i liv. Thank you.
med Rickard också. Det händer ingenting, det händer ingenting. För att du måste ha ett tåg på fotbollsskolan. Det skulle bli en grushög bara nu. Hur
de ska lösa det där, det får man inte hem. Thank you.
Lidingöbanan på de här också då? Och så var det inte det. På sidan? Ja, det var något på det.
på färjan nu. Det går att vända en halvtimme till. Då går vi. Det ser ju ut att färjan ligger. Bra. Innan du får inte signalen från känna att det precis har släppt, då är det det här med 40 sekunder också, så det kan, du kan få rött här en bit ut innan du... Sen har jag märkt att det är en annan sak, när bomman, om bomarna inte stängt där så är det ganska, ganska taskig sikt, det borde sättas upp en varnings... sån här blå signal här. Här har du knappar om du behöver, va? Kan du ändra det nu? Den här på kanten. Ja, det är bara knappen. Nu trycker du inga nycklar, bara knapp. Men du ändrar där, stopp. Ja. Så här sen, om du någon anledning behöver vänta tåg här, va? Nu kör man ut på bron. Sen till. Sen när man ska in då, nu ska vi se. Står ett tåg in så vi får det här automatiskt här. Det här är viktigt. Om de nu ångrar sig, alltså att de har någon anledning ska till en annat spår än det här, så måste man trycka stopp 40 sekunders väntetid. Och sen så har du spår 1, 2 och 3 och du får 1, 2, 3 gröna. Och automatiskt kommer du in på 1. Ja, det är om man vill. Så då blir det kanske mer att jaga.
såg ut så här då på den tiden. Ja, det var stationen tänkte jag. Det är något alltihop där. I Brogrenen, ja. Ja, precis. Och det är där uppe. Den här bilden är just den bilden är ju... Ja, just det. Det är... På norra banan. På väg in till Rupstad. Ja, nej, det här är gamla bron, det är nya bron. Så är många vagnar ska det gå mer idag? Idag ska det bara gå faktiskt 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11 vagnar till. 10 vagnar till bara till. Den gick alldeles nyss. Nästa sådana går det 3 stycken i timmen var 20 minuter alltså.